Välkomna ska vara till en ny video. Och idag så är det som en storytime igen. Fast den här gången är det snabb fakta som jag ska prata om. Förra gången pratade jag om Stemsite. Och snabb fakta är också en av de bästa youtubers. Jag brukar inte titta på videosna, men jag brukar lyssna och göra någonting under tiden. Det är som att snabb fakta är som att jag lyssnar på en bandspelare. Även fast jag aldrig gör det längre. Eller åtminstone inte nu. Men i alla fall, ni ska få se på en storytime om just denna youtubern. Och denna har jag inte tittat så mycket på under 2020. Men under 2021 så ska jag titta på honom jättemycket. Och nu kan vi nog sätta igång, för det är nog inte så mycket att säga mer om introt. Så lyssna noga. Juni 2020. Jag behöver inte visa några bilder här, för att jag la ut videos på den tiden. Så ni kan gärna kolla på de videoserna som kom ut juni 2020. Jag minns inte exakt vad som hände, men någonstans på juni 2020 så hittade jag den här videon på trending på YouTube. Hur sjönk Titanic? Det där med att Titanic sjönk av att kollidera med ett isberg, det hörde jag talas om vid 8 års ålder, men inte så mycket i detalj. Så jag klickade in på videon, men helst utan ljud på. När jag tittade på animationerna trodde jag först att videon var anpassad för barn. Eller var den det? Nej, den här videon var inte anpassad för barn. Skulle en video vara anpassad för barn så skulle man inte kunna ladda ner den, spara den i en spellista när man tittar på den, eller kommentera till den, eller använda minispelaren. Och efter att jag hade sett den videon så klickade jag in på en annan video av honom. Och den videon var den här videon. Vad händer om du inte sover? Fast den videon tyckte jag var väldigt ointressant, så jag tittade inte på hela. Men jag bestämde mig för att kika in på Snabbfaktas kanal. Och där och då insåg jag att den här kanalen var faktiskt helt ny. Alla andra kanaler som jag kollat på har haft flera år bakom sig att jobba med YouTube. Men den här YouTube-kanalen var alldeles helt ny. Den här kanalen startade nästan samma tid som covid-19 kom till. Kanalen hade nyligen nått 10 000 prenumeranter. Och den videon släpptes ju dagen efter skolavslutningen. Och den senaste videon på den tiden var Flykten från Alcatraz. Jag tänkte kolla vilka spellistor han hade för några. Och det var från populärast till opopulärast. Och den populäraste videon var då den här. Hur sjönk Estonia? Och när jag klickade in på den videon så insåg jag det här. Estonia-katastrofen är den värsta båtolyckan som någonsin hänt. Den äldsta videon var den här. Hur djupt är havet? Jag prenumererade på den här kanalen och klickade även på bjällran. Alla aviseringar skulle jag få nu. Samma som Stemsite. Jag kollade inte så mycket på kanalen när jag inte hade ljud på videorna. Så jag klickade heller inte in på videorna som kom ut. Bara på vissa. Och de flesta av videorna som kom ut som aviseringar kändes som kommentarer. Men hur reagerade jag när de laddades upp? Det ska vi ta reda på idag. Fattar du? Det ska vi ta reda på idag. Flykten från Alcatraz. Jag klickar inte in på den, men jag hade hört talas om att Alcatraz
var en fängelseö för länge sedan. Och den finns till och med i Legacy Undercover, fast vid namn Albatross Prison. Vilket som det förmodligen inte är längre. Och vissa folk försöker ju fly, det förstår jag. Vad är Stockholmssyndromet? Kanske en app eller någon sjukdom? Klickar inte in. Vad är déjà vu? Déjà vu! Den låten älskar jag. Jag måste veta. Jag klickar in på tänkte. På min skola fick jag en déjà vu en av de första dagarna i nollan. Det kändes som om jag hade varit där när jag endast var 5 år gammal. Även fast jag aldrig var där då. Vad betyder dina drömmar? Drömmar känner vi nog alla till. Man lägger och sover och drömmer helt enkelt. Men en sak som är lite lustig var att den videon laddades upp samma dag som jag fyllde 13 år. Rädslor och fobier. Man är ju rädd för saker, det är rädslor. Men vad fan är fobier? Men jag var ändå ointresserad, så jag klickade helst inte in. 25 000 prenumeranter, frågor och svar. Nice, men eftersom jag inte hade ljus så klickade jag inte än ändå. För att jag skulle ändå inte höra på svaren. Tsunamikatastrofen 2004. När jag var 8-10 år fick jag höra om min farmor som berättade om en tsunami i Sydostasien som slog till och dödade jättemånga. Det var innan du föddes, sa hon. Den videon visades till och med överallt. Även fast på den tiden såg vågen ut som en jävla diplodocus eller liknande. Atombomberna över Hiroshima och Nagasaki. Jag tänkte inte så mycket på den videon, men om jag skulle ha gjort det då skulle jag tänka atombomber, Hiroshima, Nagasaki. Vad fan är det för något? 7 fakta om din hörsel. Vad ointressant. Jag vet jättemycket om min hörsel. För sista gången. Jaha, så snabb fakta ska sluta med YouTube. Låter sorgligt, men videorna finns fortfarande kvar, så är det lugnt. Men jag klickade ju inte in på den videon, så jag visste heller inte vad han sa i slutet. Efter några dagar så kom även ännu fler videos. Så varför skulle han göra en sån video? Men jag klickar ändå inte in. Explosionen i Beirut. Va? Har han inte slutat med YouTube? Men annat. Det kändes som om jag hade hört det tidigare. Men det minns jag inte. Men det skedde i augusti 2020. Alldeles nyligen. Spårvagnsproblemet. Ja, min mamma berättat en gång om när hon och pappa var hemma hos farmor och farfar på deras gamla gata. Jag tror att det var innan jag föddes, då de skulle åka spårvagn dit. Men sen de skulle åka hem, då hade ett träd vält över en spårvagn och mosat den. Och att flera personer omkom. Trädet hade ramlat ner av en storm. Och det räknas som ett spårvagnsproblem. Och det var väldigt likt. Vad är Aria 51? En slags aria som jag kanske skulle låta ointressant att just veta om. Vad är Siren Head? Yeah! I augusti tänkte jag väldigt mycket på honom. Jag klickade in och fick veta att ifall Siren Head fanns på riktigt skulle säkert folk dö. Som tur är gör han inte det. Vem är pollenkungen? Säkert en påhittad utomjording som inte är som en människa utan en gul varelse med ett hår i form av en kungakrona. Vem är pojken i lådan? Säkert en pojke som bor i ett litet hus i form av en låda som man kan leka gubbe i låda med. Även fast jag inte klickade in så var det inte så. Pojken i lådan är en hemsk händelse. Det är en död pojke som ingen vet var han kom ifrån. 7 fakta om näsan. Alltså det där är väldigt ointressant också. Är du skärmberoende? Jag klickade inte in, men några månader senare hade jag glömt bort den.
I december tror jag så skulle jag öppna för Hugo K och Isak till A13 i min skola. Men, eller inte Isak var med, men det tog tid och när han kom in sa han: Oskar, du kan inte vara helt skärmberoende, fattar du väl? Då såg jag det. Videon som jag berättar om nu, den måste vara jätteviktig för mig. Och jag klickar in och jag är precis det som han säger. 438 dagar ensam ute på havet. Vad händer om du stannar 438 dagar ensam ute på havet? Och varför just det numret på dagar? Jenny eller Laurel? Vem gillar du mest? Vem är populärast? Vem är snabbast? Vem är starkast? Vem bla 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 bla. Mysteriet med Lisanne Froon och Chris Kremers. När jag var 2-4 år tittade jag mycket på Hurra för Kalle, ett barnprogram som inte finns längre. Varenda avsnitt på det barnprogrammet handlade om ett mysterium. Jag trodde att själva grejen var en episk deluxe-berättelse. Alltså en berättelse som är jävligt, jävligt, jävligt spännande om de här Lisanne och Chris. Men ett mysterium skulle vara ännu värre. Ett mysterium är någonting som ingen vet. Så allt det där skulle vara ännu värre när jag såg den första gången. När jag såg den första gången så var det den mest hemska videon på kanalen. Det gick till så här. Man hittade en sko. I skon låg Lisannes fot. En bit bort från skon så hittade man en bit av hennes bäckenben. Efter ännu mer sökande så hittade man till slut ett flertal olika skelettdelar från de båda tjejerna. Det underliga var att skelettdelarna hade inga märken eller några som helst tecken på våld. Ifall till exempel kroppsdelarna hade blivit avhuggna av något vasst eller om något djur hade slitit loss kroppsdelarna med tänderna så skulle det funnits märken som tydde på det. Men det gjorde det inte. Nu kunde man i alla fall bekräfta att Lisanne och Chris hade dött. Ja, där ser ni. Riktigt obehagligt. Danspesten i Strasbourg 1518. Danspest? Är det ingen som får någon att sluta dansa? Var där Halloween? Du lägger upp grejer om allt, även den högtiden som är just nu. Den videon publicerades faktiskt på höstlovet. Världens mest otursamma eller tursamma person. Folk får ju ibland otursdagar när de är så gamla, men hur lyckas man klara sig undan? Diskoteksbranden i Göteborg. Diskotek, brand i Göteborg. Det är min stad. Men vad fan är ett diskotek för något? Jorden. Va? Jorden igen? Har du inte redan gjort en video om jorden? Nej, det var dock inte sant. Han hade gjort en video tidigare. De tre första videorna som han gjorde efter Hur djupt är havet är om solsystemet, en paradox och om jorden är platt. Men det går ju inte rätt. Vad är digerdöden? Den hade jag hört talas om som världens värsta sjukdom. Men jag hade inte lärt mig om den så mycket i detalj på skolan. Även fast min SV och SO-lärare sa att hon var född 1346 då digerdöden startade. Även fast hon inte var det. Jag vet inte riktigt när hon är född, men jag vill helst inte veta det. Vad händer under en minut? Allting händer ju ett helt år med 4 årstider, 12 månader, 52 veckor, 365 dygn, 8760 timmar och 12 614 400 minuter. Finns väl inget att toppa över? Hur sjönk Vasaskeppet? Jag hade hört talas om det vid 8 års åldern. Men jag hade inte hört talas om att det sjönk så tidigt. Förrän vid 11 års åldern. Då jag var i Stockholm under höstlovet 2018. Och besökte Vasamuseet. Men vid 12 års ålder. När jag hade lärt mig om stormaktstiden. Så lärde jag mig det lite mer. Vad är en paradox? Del 2.
Jag hade sett att det fanns en del 1, men jag visste inte vad det betydde, även fast jag hade hört talas om ordet. Ett år på YouTube. En annan YouTuber vid namn Medibald Studios hade gjort sådana videor som han la ut i fel tid, tror jag. Jag tror att på bara 3 år stod det 7 years. Men jag tittade heller inte på snabbfaktaceller. Och jag trodde heller inte att han var exakt ett år på YouTube nu. Jag trodde att han var mycket längre ut än så. 2020 under 10 minuter. Va? Igen? Har du inte redan gjort en video om ditt 2020? Nej då, jag tror det är 2020 under hela världen. Men en sak som jag tänker på hela tiden när jag ser den videon är att under den 21 december som den laddades upp, så laddades upp 3 stycken videos som jag kan känna till. Den första som laddades upp var av mig, min lucka 21 i julkalendern med Noah Fager på låten Tänd ett ljus. Sen kom den här videon upp, den som jag pratar om nu. Och sen så kom Melissa Frolichs sorgligaste video. Dock vet jag inte om den fortfarande finns. Men vi går över till nästa. Vad är Norra Sentinelön? Norra Sentinel? Det är någonting ord från Lego City Undercover. Eller något ord. Väldigt coolt namn i alla fall. Men varför skulle det just finnas i verkligheten? Hur högt kan man bygga? Ja, man kan väl bygga hur högt som helst. Varför skulle man inte kunna bygga högt överhuvudtaget? Det finns jättemånga byggnader. Alla möjliga är ju väldigt höga. Mysteriet med SOS-signalen. Mysterium igen. Okej. Men med SOS-signal, det är ju någonting som har med att man ringer så här till polisen, till ambulansen, till brandkår och allt som möjligt. Men varför skulle det vara ett mysterium? Videon som kom efter den videon fick jag inte aviseringar, känner jag på mig. Så min gissning är att jag gick in på Snabbfaktas kanal och stängde av alla aviseringar för att det var så jobbigt när han bara laddade upp en jävla massa videos. Men nästa video skulle vara jättebra. Men det visste jag inte om. Den videon hittade jag på For You. Och det var: vem är världens längsta människa? Och jag klickade in på den videon. Och den var så bra. Jag hade tydligen inte hört det från svenska bara. Bara från engelska snubbar liksom. Som Ray Garv Comparisons. Med W som vet. Och då satte det fart på mig. Och det var ganska många videos som var ganska hemska liksom. Men de var ändå rätt spännande. Medan andra inte spännande. Men så höll det på. Och just nu så har jag skapat 2 stycken snabbfaktaspelistor. En av dem är på Snabbfaktas alla videos. Förutom medlemvideorna. Och den andra är Best of SF. Fast ni kan dock inte se dem. Best of SF är alltså Best of Snabbfakta. Videos som jag gillar 10 av 10 och 9 av 10. Sånt som jag har sagt på många vänner också. Och efter att jag hade sett den videon så fick jag en idé. Jag skulle göra en sådan video som hette Celebrity Heights. Och den videon var då på engelska. För jag härmade någon annan YouTuber. Och det var han, Ray Garv Comparison då. Men annars så vill jag göra fler sådana jämförelsevideos. Och då gjorde jag fler i februari liksom. Och de är på svenska. Byggnadshöjder, fartyg, fast den blev inte så bra. Så jag laddade om den i juni. Men jag laddade också upp en video om alla farter. Och låten där i är heller inte så bra. Det var det jag tog bort den där fartygsvideon för. För musiken var för dålig. Och i juni så laddade jag upp en video som heter Snabbfakta streck vad har jag gjort del 1. Många av er har säkert sett den, men ni är inte så många ännu på min kanal. Den är jävligt liten. Men ändå, ni tyckte det var ganska spännande med den där Snabbfakta vad har jag gjort. Alltså där jag svarar på allt som Snabbfakta säger i slutet.
Men han frågar ju inte på alla videos. Jag bara kommer på ibland vad jag ska svara på. Och det ska tydligen komma en sån video till. Men jag får vänta tills han når 100 videos. Om man exkluderar medlemvideon och de här creepypastas. Men nu borde jag nog inte berätta mer, för det har gått nästan 2 månader sedan jag började med den här videon. Och nu måste den ut. Så med slutsatsen kan jag säga att jag ska fortsätta kolla på Snabbfakta. Han är fortfarande lika bra. Fast Stemsite är dock lite bättre. Fast som vanligt, jag ska ta och kolla på honom vidare.